Ja, första turen här. Det är lite regn tyvärr. Skulle inte varit så mycket regn idag, men vi hoppas att det blir bättre när vi kommer längre ut. Kör genom baggestäket. En väldigt skitig sittbrunn. Vi tar och fixa. Och båten har som sagt en hel del gamla råttor och beslag som har suttit som måste snyggas till. Men det viktiga är som sagt att botten är i riktigt bra skick och schyssta segel. Tjena! Hur känns det? Järngenuan, går fint. 8 hästar, Yamaha, 4-takt. Ohoj, ohoj! Ohoj, ohoj! Köp mig det där! Vi har korsat baggen, solen tittar fram. Käkat lite kanellängd och kaffe. Visa huset! Ja. Och ja, det går ganska bra. Storen är ju cruising, det är Allans gamla cruisingstol. Den har sett sina bästa dagar. Verkar inte som lattan sitter i riktigt heller. Men vi hoppas ju på lite vind där, för det blåser lite för lite. Det var lite märkligt. Ohoj! Ohoj! Hur känns det? Ja, det känns bra. Jag har precis hissat ballongen här. Och det är verkligen en ballong. En riktig barnkapselingsspiracke. Herregud. Sen ligger tyvärr den här och bromsar rätt rejält. Den är väldigt svår att få upp den här motorn. Man måste ha storfallet, sägs det. Så det där har vi en halv knop minst. Så ligger suggan i vattnet också. Den måste vi fixa. Ja, på väg hem igen. Lätt regn. Det visar sig att hela jäkla botten är full av snäckor och något skägg. Så det finns lite att jobba på toppfarten där. Det är klart. Oj! Index kommer ju göra susen också.